Det är trevligt att höra lite musik här i bakgrunden. Du gillar ju hästar väldigt mycket, Klara. Du har varit på nationaldagskalloppen förut. Vad tycker du är speciellt med dagen? Ja, men det är ju jättekul. Det är en folkfest helt enkelt. Och det är kul att det är samma så mycket folk här i Stockholm som inte ens vet vad hästar är eller har sett galopp tidigare, utan bara samlas här för att det är nationaldag och att det är härligt att vara här i solen och sitta och dricka vin och fina hattar på sig. Det är väldigt kul att vara här. Och du ska ju framföra den svenska nationalsången på nationaldagen. Det är väldigt ärofullt. Ja, men det är det. Det blir jättekul. Jag är lite nervös redan nu. Det är ju ett speciellt uppdrag på att sjunga nationalsången. Men alltså, tränar du? Du kan texten utan till. Den texten kan jag nu. Den sitter. Jag har kört nationalsången på Faster War Show, Jägersro, i Skåne också några gånger. Så att den ska sitta, vet. Men man vet ju aldrig vad som händer. Men det är mycket folk, och speciellt folk som man känner igen, då blir man lite nervös. Förutom den så har du nya låtar på gång som du också ska bjuda på idag. Ja, så att hela sommaren så kommer jag släppa ny musik. Och om en vecka så släpper jag Get Out For Love. Så jag tänkte sjunga första gången idag. Så det är också lite spännande. Efter Maggie Smith då, så sjunger jag Get Out For Love. Maggie Smith som har den där sommarlåten glassigt. Så att man får liksom lite stämning redan. Exakt. Så vi kollar med vår reporter Mattias Liljeborg för sig då. Han finns också här på Gärdet idag. Mattias, du laddar upp då inför galopp. Loppen som ska ridas. Vad händer just nu? Ja, jag står här med jockeyn Ulrika Holmqvist som har lyckats väldigt bra här ute på Gärdet, och hon ska såklart rida även här lite senare idag. Ulrika, vad känner du för att hästarna kommer in till stan i Stockholm idag? Det är jätteroligt. Det är en fantastisk möjlighet för människor som inte har gått på galopp innan och se hästar i hög fart på nära håll. Jag tror när man sitter på tv så förstår man inte faktiskt springer, men kommer man hit till Gärdet så kommer man kunna få en nära upplevelse och se hur fantastiska den faktiskt är. Hur skulle du beskriva den här dagen? Ja, det är en jätterolig dag. För oss aktiva i galoppsporten så är det otroligt roligt att få se så många människor att komma och heja på. Det är inte bara ett hästevent, det är en folkfest. Så jag tycker alla som inte har varit nationalgaloppen innan, det måste de besöka det. Det är hur roligt som helst. Vad kul, du nämner publiken. Hur är det att rida för den här publiken egentligen? Det är helt fantastiskt. Vi har publik runt hela banan och de brukar heja på riktigt ordentligt, och hästarna känner det och de brukar